När man har koll på hur man knyter så vill man ju naturligtvis prova att göra någonting riktigt. Och då kan man göra ett armband, en bokmärke eller en nyckelring. Här är några exempel på det jag har gjort i sommar. Och det här är de som jag blev nöjd med. Allt blir ju inte som man har tänkt sig. Jag kommer att lägga in en länk till en mönstersida i texten under den här filmen sen. Där man kan hitta såna här fina mönster. Man behöver inte så hemskt mycket prylar för att knyta makramé. Någonting att knyta, några nålar, en trubbig stoppnål är bra när man ska få upp knutar som har blivit fel. Jag använder en makramébräda. Jag tycker den är bra. Den går att både stoppa nålar i och även att kila fast tråden. Men det går bra med tejp eller en klämma. Ungefär en meter lång tråd. Vill man göra en ögla behöver man dubbelt så mycket tråd, så 2 meter. Sen beror det på hur hårt man knyter, och man lär sig med tiden ungefär hur mycket tråd man behöver beroende på hur stort arbete man gör. Vi börjar med att göra en ögla. Och färgen man knyter öglan med går det ju åt mer garn av, så den ska vara ungefär 10 cm längre när jag knyter. Så här funkar makramébrädan. Jag sätter fast min tråd där uppe, mitt på tråden, och sen börjar jag knyta varannan framåt och varannan bakåt tills öglan får den längd som jag tycker är lämplig. Det kan också vara bra här att lära sig hur det ser ut när man gör öglan och se om man har knutit rätt. Nu tar jag loss den här från makramébrädan. Så böjer jag till den, och tycker man nu att den är för liten så går det ju bra att knyta några knutar till. Det är bara att fortsätta där man var. Sen brukar jag fästa öglan med knappnålar till en början. Och särskilt när man är ovan är det ganska bra att fixera arbetet så inte det far omkring. För det är ändå ganska mycket att hålla reda på med olika trådar och knutar. Så här fäster jag den. Sen ser jag att den vill fara uppåt lite grann, så då trycker jag ner den med en till nål. Det där hittar man egna sätt för. Nu ska vi knyta framåt, och vi ska knyta framåt hela vägen. Vi börjar med den tråd som är längst till vänster och knyter på varje tråd i tur och ordning tills vi är ute på andra sidan. Och kom ihåg att varje knut måste knytas med 2 halvslag är det här egentligen, men i engelskan kallar man den för forward knot, så jag kallar den för framåtknut. Och så fortsätter vi här. När vi kommer till mitten här och vill binda ihop öglan, då flyttar jag den ena knappnålen tillsammans med öglan så att den sitter precis bredvid grannen, så att säga. Och man vill liksom få till en bra start. Det är alltid lite knöligt att göra första och kanske också andra raden av knutar. Sen brukar det kunna kännas lite lättare när man har fått en början på det hela. Nu kan man också tänka här att när jag knyter den sista knuten nu, då har jag liksom förflyttat den rosa tråden från vänster sida och ända ut till högerkanten där den nu har sin nya plats. Ja,
Här ser vi då första raden. Den blev ju inte så där jättesnygg, men det rätar på sig när man påbörjar nästa rad. Så nu är det den lila som är till vänster och den ska knyta en knut, det vill säga två halvslag eller framåtknutar på varje annan tråd i tur och ordning. Och jag brukar dra lite i sidled när jag drar åt mina knutar. Och det där kommer man att hitta en egen teknik på så småningom. Hur man får knutarna att bli jämna och se bäst ut. Det enda svaret på hur man blir bra på det, det är övning. Helt enkelt. Och nu ska vi inte glömma bort den sista, den tråden vi knöt med förra varvet. Den ligger där nu. Den hör till de andra. Den har ju bytt plats. Den ska också knytas på det här varvet. Och här sker det som en slags förskjutning av raden. Så kan man se här nu att raderna kommer att luta lite grann. Eller bli förskjutna till höger. För varje rad man knyter. Och sen fortsätter man att knyta med nästa tråd. Nu trycker jag ner arbetet här med knappnålar. För att jag vill att det ska ligga stilla så att det syns. Så jag ser vad jag gör helt enkelt. Och man kan fästa på olika sätt. Man kan använda tejp och man kan använda klämmor. Och så, man brukar hitta sitt sätt. Då kör vi tredje raden. Och här ser man hur jag liksom drar i sidled för att få knuten på plats där jag vill ha den. Och samma här. Och fortsätter att knyta hela vägen ut till andra sidan. Och kommer också ihåg den sista, den lila som vi knöt med på förra raden. Den ska också knytas in på den här raden. Nu kan man tydligt se hur raderna lutar lite grann ner till höger. På det här varvet ska jag visa skillnaden mellan en inte färdig knut och en färdig knut. Första gången så ligger tråden horisontellt. Andra gången jag knyter när knuten blir färdig. Och jag trasslar lite. Och där kom mitt solskydd. Ja, då ligger knuten så här. Titta nu när jag knyter nästa. Första, den vänstra knuten är färdig. Den högra har jag bara knutit en gång. Och då ligger den som ett streck tvärs över.
och den lägre än den andra. Så jag ska knyta en knut till för att den där ska bli färdig. Och då ser vi hur de blir likadana och så drar jag till så att de blir ungefär lika stora. Se samma på nästa. Först så blir det en horisontell, ett streck. Och nästa gång så lutar knuten en aning framåt när jag har dragit till den. Här kommer stoppnålen bra till pass när det trasslar och fingrarna inte är så små som en nål, så drar jag tråden och så drar jag till den där. Så att de blir lite smått rundade. Och man har också olika knytstil och man knyter olika hårt. En del knyter jättehårt, andra knyter löst. Och där hittar man sin egen. Huvudsaken är att man knyter ungefär likadant för varje knut. Och alla får vara med, får inte glömma den sista tråden där som ligger lite åt sidan. Den ska ner och den ska knytas. Så där, då är den raden färdig. Och sen är det faktiskt bara att fortsätta så här. Tråd för tråd, rad för rad, tills man har fått arbetet så långt som man vill ha det. Vill man ha ett bredare armband så använder man, eller vad, bokmärke eller vad det ska bli. Vill man ha ett bredare så använder man fler trådar. Man kan använda hur många olika färger man vill. Men här ser ni nu arbetets gång. Och som sagt, det blev inte jättesnyggt där uppe, det är vänster. Så jag är inte jättenöjd med det här, men ja, så kan det bli. Lycka till!